Skal. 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 Väder. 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 Samla. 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 Vänta. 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 Gråta. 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 Hoppas. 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 Snabbt. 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 Häst. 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 Lejon. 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 Falla. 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 Skal. Skal. Väder. Väder. Samla. Samla. Vänta. Vänta. Gråta. Gråta. Hoppas. Hoppas. Snabbt. Snabbt. Häst. Häst. Lejon. Lejon. Falla. Falla. Se. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Gym. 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 Varm. Varm. Varm.
Varm. Besök. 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 Smutsig. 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 Gris. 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 Skratt. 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 Knä. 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 Hög. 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 Se. Se. Stanna kvar. Stanna kvar. Gym. Gym. Varm. Varm. Besök. Besök. Smutsig. Smutsig. Gris. Gris. Skratt. Skratt. Knä. Knä. Hög. Hög. Gå. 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 Dra. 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 Ljuv. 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 Mormor. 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 Komma. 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 Kyckling. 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 Läsa. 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 Kall. Kall.
Kall. Kall. Dal. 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 Svart. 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 Go. Go. Dra. Dra. Ljuv. Ljuv. Mormor. Mormor. Komma. Komma. Kyckling. Kyckling. Läsa. Läsa. Kall. Kall. Dal. Dal. Svart. Svart. Studerande. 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 Av. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Hjälte. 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 Kock. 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 Bakom. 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 Bild. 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 Strumpor. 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 Stolthet. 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 Leva. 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 Studerande. Studerande. Av. Av. Njut av.
Njut av. Hjälte. Hjälte. Kock. Kock. Bakom. Bakom. Bild. Bild. Strumpor. Strumpor. Stolthet. Stolthet. Leva. Leva. Fånga. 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 Molning. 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 Groda. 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 Simma. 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 Stå. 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 Stor. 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 Fabrik. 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 Ner. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Springa. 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 Fånga. Fånga. Molning. Molning. Groda. Groda. Simma. Simma. Stå. Stå. Stor. Stor. Fabrik. Fabrik. Ner. Ner. Känna till. Känna till. Springa. Springa.
Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Skrika. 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 Sväng. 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 Punkt. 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 Seger. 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 Hoppa. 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 Ung. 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 Moster. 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 Jobb. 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 Mycket. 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 Tycka om. Tycka om. Skrika. Skrika. Sväng. Sväng. Punkt. Punkt. Seger. Seger. Hoppa. Hoppa. Ung. Ung. Moster. Moster. Jobb. Jobb. Mycket. Mycket. Dansa. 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 Bära. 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 Hacka. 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 Get. Get. Get.
Get. Barberar. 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 Mor. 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 Vita. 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 Anka. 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 Klocka. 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 Törstig. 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 Dansa. Dansa. Bära. Bära. Hacka. Hacka. Get. Get. Barberar. Barberar. Mor. Mor. Vita. Vita. Anka. Anka. Klocka. Klocka. Törstig. Törstig. Runt. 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 Jacka. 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 Öga. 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 Kust. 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 Familj. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Myra. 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 Får. Får.
Får. Får. Mun. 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 Svag. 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 Runt. Runt. Jacka. Jacka. Öga. Öga. Kust. Kust. Familj. Familj. Ring upp. Ring upp. Myra. Myra. Får. Får. Mun. Mun. Svag. Svag. Mat. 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 Arg. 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 Fisk. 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 Hjälp. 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 Kanin. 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 Grå. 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 Golv. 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 Enorm. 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 Näsa. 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 Lim. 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 Mat. Mat. Arg. Arg. Fisk.
Fisk. Hjälp. Hjälp. Kanin. Kanin. Grå. Grå. Golv. Golv. Enorm. Enorm. Näsa. Näsa. Lim. Lim. Bra. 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 Björn. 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 Brun. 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 Innan. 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 Mänsklig. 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 Sjuksköterska. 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 Gammal. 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 Blod. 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 Ansikte. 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 Måltid. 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 Bra. Bra. Björn. Björn. Brun. Brun. Innan. Innan. Mänsklig. Mänsklig. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Gammal. Gammal. Blod. Blod. Ansikte. Ansikte. Måltid. Måltid.
kök, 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 bra, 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 bra. Gaffel, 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 torr, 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 torr. Efter, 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 låg, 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 låg. Dröm, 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 mjölk, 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 mjölk. Schema, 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 schema. Äta, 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 äta. Kök, kök, bra, bra, gaffel, gaffel, torr, torr. Efter, efter, låg, låg, dröm, dröm, mjölk, mjölk. Schema, schema, äta, äta, meddelande, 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 meddelande. Sälja, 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 gul, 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 gul. Mus, mus, mus,
Mus. Tror. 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 Linjal. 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 Farbror. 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 Post. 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 Jaga. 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 Kontrollera. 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 Meddelande. Meddelande. Sälja. Sälja. Gul. Gul. Mus. Mus. Tror. Tror. Linjal. Linjal. Farbror. Farbror. Post. Post. Jaga. Jaga. Kontrollera. Kontrollera. Träffa. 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 Trädgård. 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 Kläder. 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 Ha. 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 Väska. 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 Prova. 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 Färg. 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 Döda. Döda.
Döda. Döda. Små. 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 Kör. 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 Träffa. Träffa. Trädgård. Trädgård. Kläder. Kläder. Ha. Ha. Väska. Väska. Prova. Prova. Färg. Färg. Döda. Döda. Små. Små. Kör. Kör. Skjorta. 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 Vän. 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 Mot. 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 Flytta. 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 Inbjudan. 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 Lilla. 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 Muskel. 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 Axel. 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 Dö. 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 Blå. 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 Skjorta. Skjorta. Vän. Vän. Mot.
mot flytta flytta inbjudan inbjudan lilla lilla muskel muskel axel axel dö dö blå blå hund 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 fot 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 frukost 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 nu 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 armbåge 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 bomba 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 galen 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 resten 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 håll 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 vild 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 hund hund fot fot frukost frukost nu nu armbåge armbåge bomba bomba galen galen resten resten håll håll vild vild
Studie. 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 Botten. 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 Dyr. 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 Fylla. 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 Tandläkare. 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 Tala. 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 Räv. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Frånvarande. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Studie. Studie. Botten. Botten. Dyr. Dyr. Fylla. Fylla. Tandläkare. Tandläkare. Tala. Tala. Räv. Räv. Gifta sig. Gifta sig. Frånvarande. Frånvarande. Tvärs över. Tvärs över. Beröm. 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 Fängelse. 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 Tand. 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 Fattig. Fattig. Fattig.
Fattig. Sova. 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 Lätt. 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 Slips. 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 Förlåt. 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 Skede. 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 Lång. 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 Beröm. Beröm. Fängelse. Fängelse. Tand. Tand. Fattig. Fattig. Sova. Sova. Lätt. Lätt. Slips. Slips. Förlåt. Förlåt. Skede. Skede. Lång. Lång. Delfin. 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 Resa. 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 Lära. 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 Sur. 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 Fotboll. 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 Hitta. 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 Närvarande. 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 Ägg. Ägg.
Ägg. Ägg. Sköldpadda. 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 Bröst. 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 Delfin. Delfin. Resa. Resa. Lära. Lära. Sur. Sur. Fotboll. Fotboll. Hitta. Hitta. Närvarande. Närvarande. Ägg. Ägg. Sköldpadda. Sköldpadda. Bröst. Bröst. Kvinna. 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 Chef. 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 Anlända. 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 Både. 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 Runda. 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 Hungrig. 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 Penna. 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 Hud. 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 Steg. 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 Följ. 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 Kvinna. Kvinna. Chef. Chef. Anlända.
Anlända. Både. Både. Runda. Runda. Hungrig. Hungrig. Penna. Penna. Hud. Hud. Steg. Steg. Följ. Följ. Passera. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Ringa. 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 Vilja. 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 Levande. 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 Skicka. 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 Långsam. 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 Suddgummi. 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 Brandman. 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 Byxor. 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 Passera. Passera. Koka upp. Koka upp. Ringa. Ringa. Vilja. Vilja. Levande. Levande. Skicka. Skicka. Långsam. Långsam. Suddgummi. Suddgummi. Brandman. Brandman. Byxor. Byxor.
Klar. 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 Glädje. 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 Tunn. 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 Gå. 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 Djur. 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 Rösta. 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 Promenad. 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 Rena. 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 Lektion. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Klar. Klar. Glädje. Glädje. Tunn. Tunn. Gå. Gå. Djur. Djur. Rösta. Rösta. Promenad. Promenad. Rena. Rena. Lektion. Lektion. Använda sig av. Använda sig av. Tillsammans. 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 Räkna. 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 Hård. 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 Äpple. Äpple. Äpple.
Äpple. Skog. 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 Drake. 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 Skära. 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 Lögn. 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 Godis. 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 Borsta. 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 Tillsammans. Tillsammans. Räkna. Räkna. Hård. Hård. Äpple. Äpple. Skog. Skog. Drake. Drake. Skära. Skära. Lögn. Lögn. Godis. Godis. Borsta. Borsta. I. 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 Göra. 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 Söt. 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 Tvätta. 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 Nötkött. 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 Hemlighet. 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 Leende. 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 Skriva. Skriva.
Skriva. Skriva. Kniv. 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 Ärta. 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 I. I. Göra. Göra. Söt. Söt. Tvätta. Tvätta. Nötkött. Nötkött. Hemlighet. Hemlighet. Leende. Leende. Skriva. Skriva. Kniv. Kniv. Ärta. Ärta. Ris. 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 Ge. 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 Färsk. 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 Vatten. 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 Tjock. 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 Tidigt. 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 Tå. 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 Blåsigt. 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 Bok. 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 Bära. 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 Ris. Ris. Ge. Ge. Färsk.
färsk vatten vatten tjock tjock tidigt tidigt tå tå blåsigt blåsigt bok bok bära bära farfar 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 volleyboll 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 säga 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 ledsen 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 katt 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 dålig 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 låna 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 sitta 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 kärlek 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 cykel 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 farfar farfar volleyboll volleyboll säga säga ledsen ledsen katt katt dålig dålig låna låna sitta sitta kärlek kärlek cykel cykel
Stol. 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 Tacka. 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 Bröd. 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 Snabb. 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 Nacke. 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 Häftigt. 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 Betala. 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 Par. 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 Tryck. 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 Flyga. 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 Stol. Stol. Tacka. Tacka. Bröd. Bröd. Snabb. Snabb. Nacke. Nacke. Häftigt. Häftigt. Betala. Betala. Par. Par. Tryck. Tryck. Flyga. Flyga. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Stövlar. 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 Rök. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig.
Lära sig. Så. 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 Grön. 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 Läsa. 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 Anteckningsbok. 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 Fjäril. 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 Dörr. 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 Kolla på. Kolla på. Stövlar. Stövlar. Rök. Rök. Lära sig. Lära sig. Så. Så. Grön. Grön. Läsa. Läsa. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Fjäril. Fjäril. Dörr. Dörr. Ut. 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 Skrivbord. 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 Klassrum. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Göra. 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 Dryck. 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 Blomma. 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 Oroa. Oroa.
Oroa. Oroa. Arm. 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 Hål. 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 Ut. Ut. Skrivbord. Skrivbord. Klassrum. Klassrum. Skaffa sig. Skaffa sig. Göra. Göra. Dryck. Dryck. Blomma. Blomma. Oroa. Oroa. Arm. Arm. Hål. Hål. Elefant. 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 Sjunga. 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 Köpa. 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 Förmögenhet. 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 Behöver. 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 Växla. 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 Socker. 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 Ön. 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 Sluta. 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 Kjol. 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 Elefant. Elefant. Sjunga. Sjunga. Köpa.
Köpa. Förmögenhet. Förmögenhet. Behöver. Behöver. Växla. Växla. Socker. Socker. Ön. Ön. Sluta. Sluta. Kjol. Kjol. Sjuk. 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 Steka. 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 Fläsk. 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 Potatis. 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 Fråga. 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 Tallrik. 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 Ton. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Examen. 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 Rädsla. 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 Sjuk. Sjuk. Steka. Steka. Fläsk. Fläsk. Potatis. Potatis. Fråga. Fråga. Tallrik. Tallrik. Ton. Ton. Ha sönder. Ha sönder. Examen. Examen. Rädsla. Rädsla.
Ben. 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 På. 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 Kort. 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 Lyssna. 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 Avsluta. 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 Tumme. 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 Ursäkt. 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 Kropp. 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 Läkare. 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 Vegetabiliska. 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 Ben. Ben. På. På. Kort. Kort. Lyssna. Lyssna. Avsluta. Avsluta. Tumme. Tumme. Ursäkt. Ursäkt. Kropp. Kropp. Läkare. Läkare. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Bro. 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 Mynt. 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 Minne. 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 Baka. Baka. Baka.
Baka. Plocka. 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 Dotter. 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 Bakåt. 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 Ensam. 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 Växa. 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 Höger. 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 Bro. Bro. Mynt. Mynt. Minne. Minne. Baka. Baka. Plocka. Plocka. Dotter. Dotter. Bakåt. Bakåt. Ensam. Ensam. Växa. Växa. Höger. Höger. Spela. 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 Tillbaka. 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 Sax. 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 Mage. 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 Polis. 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 Svår. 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 Tärningar. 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 Våt. Våt.
Våt. Våt. Prata. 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 Förstå. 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 Spela. Spela. Tillbaka. Tillbaka. Sax. Sax. Mage. Mage. Polis. Polis. Svår. Svår. Tärningar. Tärningar. Våt. Våt. Prata. Prata. Förstå. Förstå. Orm. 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 Kontanter. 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 Gryta. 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 Fröken. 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 Sätta. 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 Vakt. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Brorsan. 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 Ful. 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 Sylt. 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 Orm. Orm. Kontanter. Kontanter. Gryta.
Kruta. Fröken. Fröken. Sätta. Sätta. Vakt. Vakt. Ha på sig. Ha på sig. Brorsan. Brorsan. Ful. Ful. Sylt. Sylt. Billig. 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 Lärare. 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 Stark. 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 Blåsa. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Igen. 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 Peppar. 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 Mygga. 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 Öra. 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 Måla. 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 Billig. Billig. Lärare. Lärare. Stark. Stark. Blåsa. Blåsa. Ha kvar. Ha kvar. Igen. Igen. Peppar. Peppar. Mygga. Mygga. Öra. Öra. Måla. Måla.